Jag jobbar som servicetekniker på Scania och jag kör även verkstadens servicebil. Fördelen med att köra jour är att det är en väldigt bra extra inkomst och det är kul med varierande arbetstider. Kunderna visar ofta extra mycket tacksamhet när de får hjälp på plats och det är kul. Datorn är en viktig del i jobbet som servicetekniker. Det var den redan när jag började för 10 år sedan, men är ännu mer idag. Datorn är inte bara ett verktyg för felsökning. Med datorn kan vi kontrollera diverse slitage i bilen och ändra inställningar för att anpassa den efter kundens behov. Det bästa med att vara servicetekniker, topp 3, verkstadshäng, lagkänsla och det är ju såklart kul också. Jobbet som servicetekniker innebär främst att man ska reparera och underhålla kundernas fordon. Det är även bra om man tycker det är kul att träffa människor, både kunder och kollegor. Det skulle jag säga är en bra start.